I morgon börjar vårens stora rättegångsdrama här i ettan, i Nöd och lust. Premiäravsnittet är regisserat av Göran Stangerts och handlar om sambolagen. Vilka regler gäller för vårdnaden av barnen när man bara är sambo? Vi ser Tintin Andersson i en av huvudrollerna. Imorgon alltså klockan 20 i Nöd och lust. Nu så ska vi avsluta dagen med ett avsnitt av Spanarna på Hill Street och som